Ska du inte följa med över grusvägen? Nej, det här är min gräns. Vadå gräns? Jag går inte över den. Ska du lämna mig? Vad är det här för straff? Hörru, vänta! Kan vi inte köra straffsparkar om det? Få se om du kan spela fotboll. Du lyssnar inte på mig. Och du har ingen respekt för mig. Vadå? Blir du nöjdare om jag är kommunist eller? Om jag sätter den här straffen nu så är det slut mellan oss. Försvinn du! Jag släppte in dig med flit ändå! Hej du! Vänta! Kolla vad jag hittade nere bland flyttgrejerna! Min gamla porrtisha! Fy fan! Du kan stoppa upp den någonstans. Eller du kanske kommer få användning för den, för jag lämnar dig nu. Men vadå lämna mig? Vadå lämna? Hallå? Vi håller på att flytta in här tillsammans. Vet man? Hallå? Vad händer med min lilla skitsa? Jag är inte din Minnie längre. Jag är din Moskowitz. Jag är din Moskowitz. Ursäkta. Har ni en sån här halva? Det är klart vi har halva. Ja. Har ni olika? Ja. Röd och grön. Ja. Ta för dig. Okej. Jag har lämnat min kille nu. Va? Ja, men jag är trött på de här porrunkande fotbollsspelarna. Jag vill ha dig istället. Du kan få mig med halvan på. Det heter halva.